Hej och välkomna att prestera mera till avsnitt. Jag har ingen aning. 158 kanske. Nej, jag jäklar. Nej, 159. Damn it. 159 var vi på. Vi är på 159. Ja, det är vi. Yes, och vi har en intervju. Intervju med någon som promenerar snabbare än vad vi springer. Ja, och det, ja, han tränar ju förmodligen för det också, så att jag tycker att det är helt rätt åt honom att han är så snabb. Ja, verkligen. Men det är sjukt imponerande i alla fall, och han har väldigt mycket bra meriter och håller på med det här i all evighet nästan, och ja, det är ett coolt namn också för den sakens skull. Så. Mm. Så vi gör så, vi kastar in intervjuoffret i elden och så får han presentera sig själv. Välkommen in! Vem har vi på tråden? Perseus Karlström. Vi skulle ha haft sånt där litet applåder, men vi har inga sådana coola ljudeffekter. Jo, men jag har det var det jag väntade på. Det kommer. Jag kan lägga på så här efter att här nu. Jag har massa nya funktioner på datorn. Välkommen in i eten, Perseus. Välkommen. Kul att ha dig med. Tack. Vill du dra en liten presentera dig själv för lyssnarna? De vet ju vilka vi är, så vi ska egentligen vara så tysta det går. Ja. Så du får jättegärna liksom hålla låda och förklara vem du är. Ja, vem är du? Ja, kommer från Eskilstuna. Har bott här i hela mitt 28 år i liv har det blivit. Började med gång när jag var 7 år faktiskt. Då tog mamma med mig och mina syskon på en tävling, och jag hade ju sett liksom hur det ser ut, för jag hade följt med när mamma hade tränat. Hon är före detta gångare. Så att, ja, jag gjorde väl bara som jag hade sett att hon gjorde, och så vann jag den första tävlingen. Mm. Och så tyckte jag det var riktigt skoj, och så, ja, på den vägen är det. I stort sett sedan 7 års ålder. Jag tänkte bara väldigt dra ett litet skämt där, bara så här, alltså du lärde inte att gå förrän 27. Men det var lite elakt. Den har du lätt hört innan, tänkte jag. Ah. Nej, faktiskt inte. Nej. Det var ny. Nu har du två göteborgare på andra sidan, så du får skylla dig själv. Jag kan inte hålla mig. Ja, underbart. Sen 7 års ålder, det är liksom så här. Och när kan man säga, när blev det en seriösare satsning? För i början så är det ändå lek, lära, är det kul, även om du vann första gången, liksom så här, blodad tand vid 8 års ålder kanske. Det låter nästan lite kinesiskt. Hallå? Ja, vi är kvar. Ja, nej, jag tror det var min anslutning som försvann lite bara. Okej. Jag sa liksom, jag tror inte det var elitsatsning från 8 års ålder liksom. När blev det satsning på gång liksom? När tog det fart? Ja, jag började ju, vad ska man säga, det blev väl mer seriöst 2006 egentligen. Mm. Då fick jag följa med på mitt första landslagsläger. Och det är även från 2006 som jag har skrivit träningsdagbok. Så att jag är mer seriös sen 2006 skulle jag säga. Som 16-åring alltså? Ja, precis. Men annars, jag börjar ju mera... Efter att jag hade tagit studenten, då tog jag först ett sabbatsår och satsade och så. Mm. Och sen var jag då när jag började satsa så var jag först i Mexiko och tränade några månader med en mexikansk grupp. Och sen så blev det väl, ja men alltså seriös satsning, men kanske inte liksom hel satsning. Utan det blev först i början av 2015 när jag fick ett erbjudande från SOK att satsa på att kvala in till OS. Så från 2015 så är jag heltidsgångare. Heltidsgångare, ja. Mm, coolt. Körde du, snabb fråga där då. Det var inför OS i Rio antar jag. Hur gick det för dig där? Hoppas det går bra. Ja, tyvärr så blev jag sjuk strax innan OS. Så att jag tvingades bryta loppet efter, ja, strax efter halvväg, så det var 20 kilometer, så det var riktigt tråkigt. Ja, det förstår. Taskigt. Givetvis. Eller taskigt. Ja, det är sånt som händer liksom. Ja, det är precis, det är ju sånt som händer, ja. Ja. Men... ja, jag kunde inte påverka det så mycket, tyvärr. Så nej. Att, ja, nej. Du tävlar på lite olika discipliner, alltså du kör ju 1000 meter, 20 kilometer och 50 kilometer primärt, va? Det är väl de tre?
Ja, 10 000 menar du, inte tusen. Ja, precis. 10 000. Ja, 1 000 har varit, det har varit fruktansvärt. Går det ens liksom? Ja, det blir väldigt svårt att hålla, kolla om fötterna inte lyfts kanske. Men innan vi går in på det här så är jag lite sugen på att veta liksom, hur ser din träningsfilosofi ut? Hur tränar du inför ett mästerskap? Liksom, hur ser grundsäsongen ut? Hur ser formtoppning ut? Hur ser liksom, och även lite andra roliga siffror? Vad har du för syreupptag? Liksom, hur ja, låt oss gräva lite i det nördiga bakom fysiologin, vad som krävs för att prestera på den nivån som du gör. Ja, vad ska jag börja då? Hur tränar du? Syreupptag har jag varit i Australien och mätt, och det är väl kanske i Canberra så har de ruskigt bra utrustning, och det är väl kanske den mest exakta i hela världen också. Så att det blir inga fusksiffror, man får verkligen varken höga siffror eller låga siffror, utan de har liksom bra kalibrering och har en heltidsanställd som jobbar på att fixa så att det är liksom lika jämna värden varje gång. Och Coolt. där har jag testat 74, 73,8. Nej, 74,8. 74,8 Det har jag är testat. läskigt högt. Ja, det är Eller det är högt. inte läskigt högt, det är högt helt enkelt. Det är elitnivå. Ja, men Ja. precis. Som gång, så absolut. Är det där också de kör mycket studier och forskning där, va? Jag antar att det är därför som de har rätt bra kalibrerad utrustning. Ja, precis. De kör väldigt mycket studier just där på AIS, Australian Institute of Sport. Det måste vi prata om sen, definitivt. Men volym här nu, hur ser det ut på veckovolym, intervaller, trösklar, hur ser sånt ut? På grundsäsongen då kör jag väl kanske, om man säger en tung vecka, så kör jag 100 km ren gångträning på asfalt då. Men sen så kompletterar jag det också kanske en 30-40 km löpning och vad jag kallar för vandring, eller typ ja, rask promenad i i terräng helt enkelt. Kanske en 70-80 km. Så en tung vecka ligger väl totalt sett på en strax över 200 km Ja, just det. på grundsäsong. Vad tar det Och dig sen för även träningstimmar? jag ligger väl någonstans mellan 20-24 kanske då. Även inräknat några styrkepass i gymmet. Sjukt Ja, men mycket absolut. träning. Ja, men verkligen liksom. Men det känns Ja. också ganska så här snitt på någon sån här elit på något sätt. Ja, Kanske inte löpare, för de springer inte så mycket utan blir för så jäkla höga volymer då, men Ja, och därför tyckte jag det var lite intressant liksom att en elitlöpare ligger ju inte kanske 20 timmar i veckan liksom, men en triatlet eller en cyklist kan göra det, men Oh ja. du har ju lite mindre mekanisk belastning gentemot en löpare, Ja, och sen så är lägger ju han min även in med gissning. cykling och liknande. Det är ju inte många löpare som kör så mycket cykel, utan det är mer, ah fasen, nu blev det lite vattenlöpning. Och trailgång, vad var det du kallade Ja, rask promenad i det? trail. Vandring säger jag. Vandring, ja. Ja. Löpning, nu kommer ju en liten grej här då. Löpning, alltså du springer lite grann i framförallt under grundsäsongen. Ja. Vi måste prata om dina meriter här nu, liksom hur snabbt du har gjort på 10 000 meter, 20 km och 50. Vi har ju uppe hela din profil här på IAAF, på internationella sidan. Men är du snabbare löpare än gångare? Ja, jag är snabbare löpare än gångare. Måste Jag ställa har frågan. faktiskt inte testat så mycket att springa. Jag har gjort, jag tror det är massor med år sedan, så gjorde jag en 3000 meter så här, serietävling. Men då var det, jag hade precis varit och tävlat så jag var ganska trött, men då gjorde jag precis över 10 minuter. Men annars har jag sprungit 5 km terräng på 16,09 för några år sedan. Ja. Sen liksom, har man ett syreupptag på 74, alltså det är ju elitklass som löpare, som cyklist, som triatlet. Så har du det och sätter den ena foten framför den andra i luften, alltså då du kan nyttja lite stretch shortening cycle, så bör du vara en löpare som ändå kommer ner mot 15-16 där liksom på banan, utan
utan speciellt mycket träning, tror jag. Ja, men det tror jag. Ja. Men vad har du då gångmässigt? Vad är rekorderna på ta på milen? 10, eller 10 000 meter kan vi lära mäta på. Har du det i huvudet? Ja, där har jag gjort för några veckor sedan då, så gjorde jag ju 38 och 39. 38 och 39. Då står det fel här på hemsidan, för här står det faktiskt 38.09, men jag kommer också vara 38.39. Ja, nej, då har jag sett att de har skrivit fel på en siffra där, just i min profil. Man ser det så här. Det var generöst att kapa en halv minut där, eller elak kanske, för nu är det svårare att knäcka den tiden. Ja. Är inte det europeiska rekordet 30? Nej, när var det, i år så hade det varit, är det bara tre eller fyra som är snabbare än dig? Det var en japan och... Ja, det är bara en japan faktiskt, tror jag. Det är bara så? Ja, just det. Alltså, du har ju en sjukt cool progression på 10 000 meter sedan 2007 där. Mm. Du körde på 48 minuter och sen har du kapat det typ nästan varje år då, ner till numera 38 minuter. Mm. Så du har kapat 10 minuter på 10 år. Mm. Ja. Mm. Kan du hålla det här liksom, så är du nere på jäkligt fina tider. Jag hoppas att jag kan kapa en minut de kommande 10 åren. Då, ja, då är det har jag ju världsrekordet. Alltså, vad är världsrekordet? 37 och 53. 37-53, all right. Ah, det är raskt. Det är raskt. Mm. Det löser jag liksom löpandes liksom, men alltså jag skulle aldrig kunna drömma om att försöka hålla en fot i marken den här tiden. Det finns ju inte en chans. Men det är ungefär 2009 där, tror jag du knäckte Tommy, så här, sprang du förbi honom 42.50. Ja, det är nej. Nej, för tusan. Så kul. Vad har du då på 20 km och på 50? Det är ju en jäkla häftig distans, 50 km. Ja, det är ju vad vi brukar säga, den det riktiga kraftprovet. Det är någonting, precis som en maraton, så är det någonting väldigt speciellt med just 5 milen. Ja, men en mytisk distans. Verkligen. Men där har jag i alla fall 3 timmar 44 minuter och 35 sekunder. 3 timmar 44. Vad blir det för snittfart? 4.29. Ja, det är snabbt och det är långt. Ja. Ja, det är coolt. Alltså, jag själv ogillar att gå. Alltså, när jag går för fort, när jag går med min sambo, hon gillar att så här powerwalka, och då går det lite för fort, och tycker jag då kan jag lika väl springa. Ja, men alltså, det är bara jobbigt att gå fort, för jag har inte det rörelsemönstret, och springer jag hellre lite. Mm. Men det är genetiskt. Det är genetiskt. Alltså, de går inte som en gångare, för det är en disciplin. Våra respektive, de går ungefär som att de letar rabatter liksom, på Ica. Det är livsfarligt. Det är hur svårt som helst hänger med. Ja, de är vagga fram. Ja, men du vet så. Ja, jag vet precis. Liksom. Jättesvårt att gå med dem på GKs. Liksom. Jag hänger aldrig med. Men det ligger faktiskt någonting i det du säger, Tommy, för att gång är faktiskt, det är jobbigare att ta sig fram gåendes än att springa. Ja. Jag menar, du kopplar ju bort hela, i förra avsnittet pratade vi med Fredrik Silén, spring snabbare, så här löpcoach, och vi pratade mycket om det här med stretch shortening cycle, att lagra energi i senorna och få hjälp av det. Du, jag menar, hela den biten försvinner ju, och ändå ska du gå fort. Mm. Ja, så det är en hård sport. Ja, det blir mycket, mycket högre syrekostnad definitivt, i och med att du inte kan lagra så. Kanske lite mer lik cykel på ett sätt då. Det är lite mer liksom att du inte kan förlita dig på senor och strukturer på riktigt samma sätt. Mm. Ja, det är mycket möjligt. Men du, på 10 000 meter så ligger du väl under 4 fart. 38-39, som sagt, det är ju 3.52 fart. Ja. Och sen har vi då på 5 mil så ligger det på 4.29, så det är mellan 4 och 5 fart. Vad har vi på mellandistansen då, 20 km? En 19 och 11 har jag där. En 19 och 11. Så det är fortfarande under 4 fart? Ja, så det är 3.57 per kilometer. 3.57 ungefär. Jag kan säga, vad hade du löst Göteborgsvarvet upp 4 fart? En 23 där på halvmaran kanske. Ja, nästan. Nej, i och för sig, det är backet också i och för sig. Ja, det är svårt att som tusan liksom knäcka den liksom, i och för sig. Men det hade varit lite, så här, lite in your face nästan, så här, starta i startled 1 liksom, och sen så knalla förbi liksom majoriteten. Jag ser, du hade en 29.39 på 20 000 meter outdoor 2014, så det var ju ett tag sedan. Men... Ja. Ja, nej, det är nog... Nej, precis, jag har gjort 20 000 meter bana 2 gånger har jag gjort. Okej. Okay. Så det är inte en
inte en så vanlig distans. Okej, okej. Okay. Vad är den vanligaste distansen? Vad ska jag säga, när du tävlar? Jag läste en artikel om det här nu inför detta avsnittet. Och kunde jag säga att då hade de klumpat och lagt 5 milen före 2 milaren. Och det var lite oväntat, lite ovanligt. Ja, nej, 2 milen är ju helt klart min vanligaste distans. Det är så. 5 milen, ja, 2-3 gånger per år kanske. Om det blir många 5 milar. Ja, okej. Okay, okay. Medan 20 kilometer kan man ju göra ett antal gånger per år. Hur är det då det här med att man kan göra ett antal gånger och sådär skademässigt? Alltså, har du mycket skador som gångare? Mer rent spontant tänker jag att det borde inte vara lika skadebenägen idrott. Men vad vet jag? Liksom. Fotleden kan jag tänka ändå. Eller, ja, precis. Nej, låt oss lyssna. Ja, nej, men fotleden är väldigt utsatt och det är väl den vanligaste delen som man skadar på kroppen. Fotleden och sen hamstrings kommer väl som tvåa egentligen, tror jag. Men jag har haft väldigt mycket skador ända upp till, ja, vad blir det? Mitten 2015 så har jag haft väldigt mycket skador, framförallt i fotlederna. Framsida tibialis anterior och stortåleden typ. Och även den leden som höjer utsidan av fotbladet. Just det. Men sen den stora skillnaden som blev, så började jag köra mycket rehabövningar i gymmet för fotleder och så vidare, och sen började jag även att lyfta vikter, och sen dess så har jag nästan inte haft några skadeproblem alls i fötterna faktiskt, och inte någon annanstans heller. Jag ser. Nej, styrketräning, it does work. Så ni som lyssnar, sköt er. Räcker inte med en boseboll utan lyft tungt nu för tusan. Det till och med hjälper en fotled på en duktig gångare. Nej, ibland så pokar vänligt. Jag och Tommy, vi är otroligt biast till styrketräning överlag. Vi kommer från gymvärlden och men som biomedicinare har vi läst en hel del också liksom, om alla fördelar. Och Tommy skriver en artikel just nu om styrketräning för cyklister. Löpare. För löpare. Jag skriver om cyklister för oss. Så är det. Och jag menar, alltså, sammanfattade forskningsläget idag, alltså det är positivt. Det är otroligt positivt. Sen så ju bättre man blir så är det mindre kopplat till prestation. Men så fort man tar en motionär så kan man se det som starka liksom prestationsförbättringar. Framförallt för att man blir effektivare i rörelsemönstret. Så för tusan, styrketräning hör ju till liksom, även ifall man är en konditionsräv. Liksom. Och det är dags att prata lite studier. Mannen, du har ju 2017 så var du i Australien och satte ett... Blev det rekord på 50 kilometer? Ja, men det stämmer. På vintern, eller deras sommar, i december 2017. Precis. Och under den här perioden så var det då som du också medverkade i den första av en serie av 3 studier? Eller hur många är det? Berätta igen, för det här är en studie som vi har skrivit lite grann om. Och påprestera mer, och då tittar vi på nutritionell planering för dig och många av dina konkurrenter egentligen. Nej, första gången var faktiskt 2016 var jag där, i januari 2016. Och då hade vi, eller januari-februari, och då hade vi den här LCHF-studien om man kunde prestera på elitnivå genom att äta LCHF. Och sen så i år så var det de körde en uppföljningsstudie på den LCHF 2017 i januari, men då var jag inte med. Okay. Men däremot i år i januari och sen även i maj så gjorde jag en studie som man kallar för Carb Max. Det var alltså att maximera intaget av kolhydrater för att få bättre ekonomi. Just det. Så det är de 3 studierna som jag har varit med på. CarbMax-studien var egentligen, det var samma studie, bara att i januari så gjorde jag CarbMax-protokollet och sen i maj så gjorde jag kontrollgruppen. Aha. Så en liten washout-period kan man väl säga då, det där mellan.
Ja, precis. Crossover-upplägg. Vilka är författarna? Alltså är det Burke är väl en utav dem? Ja, det är hon som är huvudpersonen i alla fall. Men sen så är det väl, ja, det är många. John Hawley heter han väl. Just det, Jan Harley Och med här. sen har väl Trent Stellingworth varit med i någon eller några, tror jag. Från Kanada, Kanada, för mig. precis. Ja. Och sen vet jag, i år så var ju även, vad heter han då? Inigo från Spanien var Just där. det, just det. Nej, Så stora profiler verkligen ja, inom nutrition där, helt klart. det är coolt. Det Man är fint. liksom kan ju läsa deras böcker och så, och sen bara, ja, är de här nu? Okej. Ja, det är häftigt, det är häftigt. Den där första studien, för det var väl också en randomiserad. Hur ser ett sånt här studieupplägg till? Liksom? Alltså nu checkar du, i den första studien 2016 så var det en LCHF profil, eller egentligen kan man liksom prestera med en högfett kost på elitnivå. Hur randomiserades det? För ni sattes in i olika grupper. Hur moneterades kosten och hur långt var upplägget? Kan du gå igenom lite grann vad som händer från det att liksom du egentligen liksom, ja, jag vill vara med i studien till, ja, så här blir resultatet. Ja, nej, just när vi väljer, de slumpade egentligen inte grupperna så sett, utan man får, just på grund av att det är elitaktiva så är det väldigt svårt att få så många elitaktiva till en studie, så att vi får ju välja mest. Just i den här studien så hade vi en LCHF-grupp och sen en periodiserad grupp och sen en kontrollgrupp. Så att då fick man välja vilken man helst ville vara med i. Och sen så blev man utplacerad i någon av de grupperna. Och själva dietupplägget var på 21 dagar. Och då har vi ju varje målmat får vi serverat, och sen så har de ju, ja, de har vägt upp allting som vi äter och så anpassat det till varje individ. Och sen så får vi även snacks eller mellanmål under dagen som vi hämtar antingen då på morgonen eller på kvällen före. Så att allt som vi äter är registrerat, och sen om vi inte skulle äta någonting så registrerar de det också. Och om vi skulle vilja äta något mer så registrerar de det. Så de har, ja, programmet registrerat exakt hur mycket vi äter under de här 21 dagarna. Sicket jäkla arbete, men sjukt bra. Ofta så går det liksom en matdagbok, men folk rapporterar inte allt man glömmer, liksom, bland annat. Så det här är ju jättekul att de faktiskt liksom gör det så mätbart. Kontrollerar de träning och sånt, aktivitet på er också under perioden? Ja, precis. Och sen vi börjar egentligen varje morgon, så börjar vi med att fylla i ett formulär hur vi känner oss rent generellt och hur sugna vi är på att träna och om vi har ont någonstans och så vidare. Och sen så registrerar vi även i ett annat formulär vad vi tränar varje dag. Men sen under den här tiden också så har vi har liksom ett träningsupplägg som alla måste följa. Så att på måndagar så har vi intervaller 10 gånger 1000 meter på bana. Så sen på onsdagar och lördagar så kör vi långdistanser. Så då får man välja allt från 20 upp till 45 kilometer. Och sen på fredagar så kör vi ett backpass. Så de 4 dagarna är obligatoriska träningar. Sen har vi tisdagar. Tisdagar och torsdagar så har de bokat in så att man kan göra gympass, men de är ju, ja, beroende på vad man har för upplägg i gymmet då. Men om man säger tisdagar, torsdagar och söndagar så får man sköta sin egen träning. Så då är det ingenting som de mäter, för annars på huvudpassen så mäter de alltid då. I LCHF-studien så mäter vi alltid ketoner före och efter passet. Och vi mätte, eller det gjorde vi egentligen på alla pass, gjorde vi.
Ketoner före och efter passet. Vi mätte mjölksyra, kroppsvikt och glukos har jag för mig. Så de sakerna så mätte vi alltid före och efter. Och även då på intervallerna så mätte vi laktat under passet. Och även ketoner under passet. Vilket typ, Nördigt. och du var med i LCHF, valde du det upplägget själv? Jag valde LCHF-gruppen själv, ja. Jag tyckte att det var spännande. Och sen, jag hade provat det lite grann innan hemma faktiskt i november, december. Så att, ja, men liksom något som jag aldrig hade provat förut. Så att det skulle bli kul att prova det. Ja, men det går inte att få bättre, vad ska man säga, liksom så här mätbart, vad händer? Ja, Att nej. Nej. vara med i en studie, allting kontrollerat. Och kollar de sömn också på er förresten? Sömnen kollade vi inte. Nej, det gjorde vi inte. Okej. Nyfiken fråga, det brukar vara en av de här, så träning, kost och sömn, man brukar prata om tre. Liksom, men det kanske var någorlunda irrelevant i just er studie här. Jag Ska vi tror däremot i den här daily questionnaire som vi fyllde i på morgonen, där svarar vi på frågor hur vi hade sovit. Just det, Ja, ja men det så. finns ju där ja. Ja, det finns Ja, ju, ja, precis. precis. Jag tänkte inte att de sitter och typ någon tittar på er och ser att ni sover som barn liksom, men mer att de i alla fall har en fråga om hur sömnkvaliteten upplevts. Men annars har vi haft sömnklockor faktiskt förut i Australien. Ja, det är så. Ja, på andra studier. Ja, jag gillar nörderiet. Det är kul, kanske kul för våra kära lyssnare att få veta lite hur det är att vara med i en studie. Det är inte så sexigt som man tror alla gånger. Sen också en stor grej, ja, när de kollade hur dieterna fungerade, det var ju såklart i början, innan vi gick på dieten, så hade vi ju fystester och vi gjorde DEXA-scanning för att kolla kroppsfett och så då. Så att dels så körde vi vanliga laktat och tröskelsyreupptagstester. Och sen så körde vi en 25 kilometers vad ska man säga, tempotest typ. Där man varje, just i LCHF-studien så var tionde, eller var tionde kilometer så gick vi in och körde 1 kilometer på rullband. Och så mätte de då, vad heter det, utandningsluften. Så att hur mycket kolhydrater och hur mycket fett och så vidare som man använder. Just det. Under Och liksom sen det så gjorde lilla vi. segmentet utav testet liksom. Okej, okay, Ja, precis. Så vi gjorde ju det då i början av testet 2 gånger mellan 10 och 20 kilometer och sen i slutet av testet också. Så vi mätte då 4 gånger under den testen. Och sen så gjorde vi samma tester då i slutet av studien fast när vi hade 21 dagar med den dieten som varje person hade. Kul. Får jag gå direkt till resultatet i studien? Alltså hur gick det för dig och hur blev resultatet? Jag blir så nyfiken. Ja, nej, man kan väl säga att LCHF är ju ingenting som fungerar överhuvudtaget för elitidrottare. En viktig poäng är ju att LCHF är ju, definitionen av LCHF är ju inte vad man brukar säga är LCHF. För just LCHF är att man ska äta mindre än 50 gram kolhydrater om dagen. Men när alla så här sportprofiler och sånt som säger att de har gjort LCHF, till exempel som Björn Ferry, så är det ju helt fel eftersom att han har inte gjort LCHF utan han har gjort en låg kolhydratkost. Men Precis. då har han kanske legat på, ja men, jag har för mig att när han har legat på tung träning så har de sagt att han har legat kanske på 200 gram kolhydrater om dagen. Det är så att han befinner sig aldrig i ketos. Och när man väl befinner sig i ketos, då är ju världen miserabel. Alltså, det är förfärligt, rent ut sagt. Så att nej, LCHF det är absolut inte någonting som fungerar för elitidrottare i alla fall. Nej.
Nej, och det är väl lite grann så som vi också har diskuterat det, liksom. Alltså det är en stor definitionsfråga av det hela. Skulle man äta mer lite likbjörn färre, liksom att äta när man har 150-200 gram kolhydrater, det är ju mindre än snittet. Men det är ju som du säger, liksom, det är fortfarande en bra bit bortanför för ketos. Och, så vid antar man kör intervaller varenda dag så kommer man fortfarande klara att prestera med glykogendepåer som ändå är liksom adekvata. Om vi går in, alltså det kan vi nästan säga göra en high five, för jag kan säga jag var lite i ketos under Sverigetrampet där. man mådde inte så bra där heller liksom, men du fick i alla fall äta. Ja, men jag kan säga att... Vad fick du för snacks då? Måste ha varit nötter eller någonting eller? Ja, precis, det var mest. De hade ju, dels fick vi nötter och sen så hade de någonting som de kallade för fat bomb. Som var typ, ja, bara olja och så lite kakor typ. Och så hade de väl blandat in och nötter för att få lite konsistens. Men det kändes ungefär som att äta, ja, smaksatt smör. Det lät som typ chokladbollar fast man tar bort sockret och havregrynen och bara behållt smör och kakao. Ja, och fyllt ut smeten med lite nötter för, som en nödlösning. Ja, ja. Oh, damn it. Och den andra då, så om det här inte var något, var det någon som presterade okej på det? Nej, det var det inte. Mm. Alla, just det, ja, precis. I början av studien så gjorde vi också en 10 kilometers tävling i början och slutet av studien. Mm. Och alla i LCHF-gruppen, jag tror om vi försämrar oss i snitt med 5% eller något sånt, medan kontrollgruppen och den periodiserade gruppen då alla förbättrade sig, så var det ganska tydligt att alla LCHF försämrade sig trots då att vi hade tränat riktigt bra i 3 veckor. Ja. Mm. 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 Och det är en ökad syrekostnad egentligen liksom för att hantera den energikällan. Ja, precis. Och det syntes också väldigt, väldigt tydligt på dels trösklarna och VO2 max-testen, men sen också den här 25 km kontrollerade testen, att vi hade otroligt mycket högre eller sämre ekonomi i samma tempo. Ja, precis. Mm. Mm. Ja, men det är ju lite grunden när man kommer ner till det här fysiologin som vi har pratat om tidigare. Vi ska inte ta upp det just nu det här, men att det är ju en ökad syrekostnad, punkt liksom. Men om vi tittar på nästa studie då, den som du har gått igenom eller ska göra nu i januari och i mars, var det va? Maj var det, januari och maj, ja du ser. Då är det istället, är det en hel flip på detta? Eller är det en, berätta vad upplägget här? Ja, så nu var det ju då istället, de gjorde ju 2 LCHF-studier 2016 och 2017. Så att då de hade fått tillräckligt mycket evidens för att det inte fungerar för elitidrottare. Så att då, det hon däremot såg var att vi blev ju jämfört i början och jämfört i slutet av studien så blev vi otroligt mycket bättre på att använda fett som källa, som energikälla. Och även vi hade de överlägset högsta oxidationsvärdena av fett efter då 3 veckor som någonsin har mätts. Typ, jag tror vi oxiderade 1,5-1,7 gram per minut fett. Jäklar, alltså om vi sa 1,7 gånger 9 blir det va? Ja, precis. Ja, just det, 15 kalorier nästan i runda slängar. Ja, det är mycket. Jämfört då med kontrollgruppen, jag för mig att de oxiderar kanske 0,6 eller något sånt. Mm. 0,4. Det brukar det väl ligga upp mot 1 gram, har man sett i vissa studier också liksom. Men de ligger ni på 1,5, alltså det är ju enormt mycket mer energi ni kan tillgodogöra er. Mm. Nej, så att av att de såg det, att vi blev mycket bättre på att använda då fett som energikälla, så tänkte jag, ja men då borde man kunna göra så också med kolhydrater. Så att samma tänk då, att bara äta fett, så åt vi i princip bara kolhydrater istället, de som var i den så kallade CarbMax-gruppen i år. Så att då åt vi minst 10 gram kolhydrater per kilo kroppsvikt och dag då. Så det var i princip som kolhydratladdning
varenda dag i, nu ska vi se, vi gjorde det här protokollet i 14 dagar tror jag. Nämen! Alltså, ja, jag har sett jättemånga memes där de skojar liksom, men jag vann inte loppet med vann kodratladdningen och så fick du ladda i 14 dagar, det var ju lyxigt. Hur såg den kosten ut? Ja, alltså, precis, berätta. Hur löste de 10 gram per kroppsvikt på ett vettigt vis? Ja. Jo, så att då vi hade standard i båda de här studierna så har vi haft 2 gram protein per kilo kroppsvikt just för att vi inte ska tappa någon muskelmassa. Och sen så hade vi 0,5 gram fett per kilo kroppsvikt och sen 10 gram kolhydrater per kilo kroppsvikt. Och sen så lite grann individanpassning, men det var liksom de värdena som man utgick ifrån. Jag tror att jag under den här perioden, jag tränade väldigt mycket så jag behövde äta mycket mer. Så jag tror att jag snittade någonstans på 15 gram kolhydrater om dagen tror jag. Vad pratar vi om total mängd energi här nu? 15 gånger 4, men bara det är ju... Ja, runt 5000 kalorier. 4, 8, 5000. Ja, just det. Mm. Ja, det är mycket energi man. Så hur såg det ut? Var det gröt, var det frostis och hårnkalaspuffar eller var det liksom fiberrikare? Eller hur var kombinationen? De har ju försökt att anpassa för att det ska bli lättare så har man... Ja, men till exempel så fick vi på kvällarna så fick vi liksom sorbet som är i princip bara kolhydrater. Vi fick ju väldigt mycket sportdryck också som bara är kolhydrater. Och sen just kring maten så löste de bland annat genom att göra kycklingkorv som inte innehåller något fett då. Ja, just det. Så åt vi väldigt mycket potatis. Men i princip ta bort allt fett och sen lite till blev det ungefär för dem som var i CarMac-gruppen. Så att jag tror att vi fick aldrig något smör till exempel på mackan utan det var sylt och honung som vi fick. Och sen så hade de även så här low fat bröd typ. För i vanligt bröd så är det kanske 3% fett normalt sett. Men istället så fick vi mycket som var typ 1% fett för att vi inte skulle gå över då och få i oss för mycket energi. Just det. Så ingen av de här dieterna låter ju som en man vill hålla, men vilken var värst? Alltså massa fett eller bara massa kolhydrater? Vilken var godast eller enklast att få i sig? Jag skulle säga, det godast var nog egentligen LCHF-dieten. För den... De hade ju anställt också en proffskock som lagade riktigt bra mat. Men sen det är ju i fettet som all smak sitter. Så att det var, jag skulle säga att LCHF var ju ändå godare. Men ingen av dieterna är väl egentligen att föredra. För man saknade ju mycket smak och man saknade konsistens också när man bara åt kolhydrater och sen... Så blir man ju less på så mycket socker också. För vi fick ju mycket, just för att komma upp i de här höga värdena. Som, ja, om man har kolhydratladdat så vet man väl det. Att man ofta brukar käka lite godis eller dricka lite sportdryck eller sånt. För att få upp kolhydraterna. Så att det blev ju mycket av det varenda dag. Det är ungefär som att vara på bio fast utan bio. Liksom, fast två veckor. Jag tänkte säga 14 dagar lite halvsöt smak i munnen hela tiden. Liksom. Ja, ungefär. Mm. Allt det goda ska man ändå limitera liksom, till ja, normala mängder. Men får du gå in på resultatet på detta? Eller är det publicerat? Alltså, eller inte publicerat, men har det diskuterats med er? Vi har... Hon har inte kommit ut med några preliminära resultat än så länge på den här CarMax-studien. Men det jag vet och kan säga från labbet var i alla fall att alla i CarMax-gruppen hade otroligt mycket bättre ekonomivärden efter 2 veckor. Mm. Okej. Okay. Ja, det är för 2 veckor liksom. Det är bara 2 veckors intervention. Intressant faktiskt. Alltså för det som ändå är det som jag vill lite lyfta till lyssnare här. Och det är inte att varken jag eller Tommy, vi är inte pro LCHF eller high carb nödvändigtvis, utan man måste alltid titta på liksom, vad ska man prestera? Ska man köra Ironman till exempel 10-12 timmar? Då är det ju kan det vara detrimental att bara vara otroligt hög kolhydratnyttjare.
Ja, men då går det ju tom Ja, för lite det för tidigt. Ja, precis, för det kommer inte gå liksom. Men pratar man istället ekonomi för 5 km eller för 10 000 meter eller som dig då kanske är gränsfallet här vid 20 km. Här är ekonomin så otroligt avgörande. Liksom så att man kan liksom nyttja syreupptaget liksom ner till den här durationen. Och då pratar vi inte löplig gång ekonomi, nu pratar vi energiekonomi i princip. Ja, alltså precis. Hur många energienheter det kostar att få ut en energienhet ur benen. Så en metabol flexibilitet i mångt så mycket. Det ska bli kul att se vad de säger. Men alltså en kraftigt ökad ekonomi. Men gjorde ni några tester även här inför och efter när det kommer till inte bara ekonomi men även alltså, typ 10 km på tid? Vi gjorde en 10 km tävling på tid i början av studien och sen så gjorde vi också då de här 25 km kontrollerade testet. Just det. Och DEXA-scanning och tröskel och VO2 max då. Mm. Och så det körde vi också i slutet av studien. Men i slutet av studien så gjorde vi inte en 10 000 meters tävling för det fanns inte riktigt tid för det den här gången. Men annars så var det de vad ska man säga, kontrolltesterna då, förutom då att vi testade laktat och på alla vad heter det, kontroll på alla träningspass som var obligatoriska. Just det. Hur såg för din del då, alltså laktatmässigt, sjönk även det under CarMax-delen vid en given intensitet? Nej, laktaten ökat, blev va? Ju faktiskt, ja precis. Ja, precis. Borde sänkt i LCHF däremot? Ja, i LCHF då hade vi ju ingen laktat alls nästan. Nej, precis. Det var, jag vet inte, jag tror att nu är det lite tag sedan det var alltså. Men jag för mig att om jag brukar komma upp någonstans i 14 som mest på tröskeltest så tror jag var uppe 7 eller 9 på LCHF-testet. Mm. Och sen även om man de här RER-värdena, då var jag inte upp. Ja, 0,89 hade jag i RER, så att det är liksom det är inte tillstämmelse till kolhydrater. Nej, precis. Du nådde inte ens det liksom, alltså högre. För 0,89 är 50-50 tror jag. Liksom ja, i man brukar säga att man producerar mer mjölksyra vid 1, då går man över och använder bara kolhydrater. Precis. Mm. Precis. Så att det här var ju ja, ganska långt ifrån. Ja, verkligen. Då kan man stå på sidan och så skrika kom igen nu då, du är inte i närheten, du ska ha 1,0 liksom, så det bara sitter bara i huvudet. Ja. Det funkar inte riktigt om benen inte får ut det. Eller nej. Nej, coolt, alltså, det är alltid kul att prata med testdeltagare från studier också. Jag ska ju inte säga att vi har med sådana superkvarten här i podden, men det är väldigt roligt att höra det inside story om hur det är att vara i en studie liksom, inom vårt område. Ja, verkligen, verkligen. Det har varit jättekul att få och även gräva lite i siffrorna också. Men om vi ska backa lite igen, vad händer nu framöver? Vad sitter i pipelinen? Vilka är dina mål nu och kommande? För det är jättekul genomgång med studierna, liksom. Vi måste nästan gå vidare. Ja, ja nej, men nästa år då har vi lag-EM i maj och sen så är det VM i Doha i september-oktober, månadsskiftet där. Just. Så att på lag-EM så kommer jag satsa på 20 km. Men sen på VM så kommer jag satsa på 50 km. Så det är väl de stora tävlingarna jag har nästa år. Ska du säga att du är starkast i 50 km utav de här distanserna? Det är, ja, både och egentligen. Eller är det konkurrensen jag är ju lägre? Jag är ju väldigt ny på 50 km skulle jag säga. Jag har ju bara egentligen, bara i år då, så har jag liksom försökt satsa mot 5 milen. Medan 20 km har jag ju, ja, ända sedan jag blev senior liksom tränat mot. Men jag tror att i framtiden så kommer nog 5 milen vara min starkare distans. Även om jag håller väldigt hög klass på 20 också då. Kan man vara bra på bägge, alltså riktigt, riktigt bra på bägge? Alltså, eller måste ja, du välja det kan man vara. Man brukar säga, i alla fall så som utvecklingen har blivit nu de senaste, ja, vad ska man säga, 8-10 åren, så har det blivit att du måste i princip vara
en världsklassgångare på 20 för att du ska kunna ta medalj på 50 kilometer. Ja, det är så liksom. Du måste Så ha den att det, kapaciteten liksom. ja precis, så att du kanske bara, ja men åtminstone så, i alla fall på det som den filosofin som jag och många andra har då, så i princip man tränar upp sig så bra som möjligt för att i princip, ja men säg att man vill ta medalj på 20 då, och sen så lägger man in några specifika femmilspass som är typ maraton eller 45 kilometer som vi gör på träning för att förbereda sig för 5 milen, men i princip bli så snabb som möjligt på 20 och sen några specifika pass för 5 milen. Ja, men det är ju samma som inom ultra. Vi har varit inne på det Ja, ibland inom absolut. ultralöpning, att de duktiga ultralöpare som vi intervjuat, alltså de, visst, de springer i 10 mil, men de gör samtidigt milen liksom på 35 eller någonting. Ja, Alltså det, ännu snabbare. Jonas ja. Bud, han har gjort 2,22 eller 2,23 på maraton tror jag. Det är ju alltså, det är fantastiska tider och sen, men sen hans distans, det är 10 mil. Det är den som han liksom presterar på. Man Så hade... du måste ju ha motorn med dig även för Ja. att kunna komma upp i Ja. prestation på högre distanser eller längre Motor. distanser. Precis. Grundtanken är ju mer att man vill bli så snabb som man kan bli så att det är bekvämt att köra det längre sen. Ja, men precis. Det är sån här bra grundkoncept i att bli bättre på någonting. Bli så snabb 10-milslöpare du kan och sen så ser du bara till att det blir 11, 12, 13 och snart så har du den farten på en halvmara. Ge det några år bara. Jo, men precis. Liksom. Du, Per-Sus, det har varit jäkligt roligt att ha dig med i podden. Jag känner att vi måste nästan även runda av. Det här blir ett långt avsnitt, men Ja. jättekul. Ja, intervjuer brukar bli långa. Ja, vi kommer liksom så här, framförallt när vi pratar studier liksom, så kunde vi aldrig sluta riktigt. Det blir bara djupare och djupare i kaninhål här. Men vi släpper iväg det om det inte är någonting som du känner att det här vill jag ta med liksom. Då gör vi. Två tips liksom. Hur blir man bra som konditionsidrottare? Om du får ge två tips till lyssnarna här. Utav Jag det du skulle har lärt dig säga, liksom. ja, nej men hur man blir riktigt bra i kondition, det är ju mycket mängd såklart. Mycket grenspecifik mängd framför allt. Över lång tid. Men det tar ju, desto längre distans det är, desto längre tid tar det att bli bra igen, egentligen. Och sen också att man måste våga utmana sig själv. Man måste våga köra riktigt stenhårda och snorjobbiga intervaller. Så det är volym över tid och intervaller. Det känns som en klassisk polarisering här liksom. Du kommer inte undan varken någon liksom. Du kan inte bara köra intervaller, du kan inte bara köra slött. Eller långt och lugnt. Ja, nej, Du precis. Det måste ha är, bägge ja, liksom. polarisering, det är bra grejer det. I mångt och mycket, ja. Två väldigt, väldigt bra tips och tack för dem så kan lyssnarna få gå och lägga sig med de två sista ljuva tipsen i sitt huvud. Ja, de här har gått och duschat nu för det har varit långpass liksom. Eller distanspass liksom. Det var en långpass är vi kanske inte. Runda timmen blir nog rätt att dra. Men ha det bäst Perseus så ja, vi kan tjata vidare sen men vi tackar för denna veckan Det gör så vi. får du mysa vidare. Ha det gott, mannen. Kylling. Ja, tack så mycket. Ha det gött.